Göteborg Show, Sveriges största idrottsarrangemang utomhus. Förra året hade vi en publiksiffra på över 60 000 personer och vi förväntar oss att det ska bli även bättre i år. Helt fantastiskt. Idag var Scandic lite het, det var lite högt ljud och han blev lite på i galoppturen. Vann ändå ganska överlägset idag och det var jättekul. Vad jag tyckte var roligt var att det var två små tjejer från Norge som kom fram och hennes mamma och de hade följt med ända sedan Oslo Horse Show 2000. Där jag red min första internationella Grand Prix och vann med en häst som heter Santana. Så att Norge ligger mig väldigt nära till hjärtat och det såg jag som ett litet bonus här på kvällskvisten. Longines is very proud to be in this sport also since almost 100 years, so this is a great event. The spirit, the people, absolutely fantastic. Jeg liker meg jo veldig godt her på Falsterbo. Man får være så nærme de rytterne, det er liksom de som rir i verdensklassen. Du går rundt med dem, du kan se på dem, du kan gjøre akkurat hva du vil når du jobber her. Og jeg anbefaler virkelig for alle sammen. Det er en livsopplevelse. Det er en jeg vil ha med meg resten av livet. Jeg liker det utrolig godt.